Superlastbilen. Wow, titta på all den där trafiken i Bilköping. Det måste vara vägarbetarna som försenar alla. Titta, där är taxin Jeremy och hans son. Det verkar som att de har bråttom någonstans. Det är tur att Jeremy känner till Bilköping så bra. Han kanske kan hitta en väg runt vägarbetarna. Eller kanske inte. Ni killar har inte mycket tur idag, eller hur? Vad ska ni förresten? Ska ni på en skolutflykt? Kanske kan superlastbilen hjälpa er att komma förbi alla vägarbeten i Bilköping? Tack och lov att du är här, Karl. Det är en massa vägarbeten i Bilköping. Men lille Jeremy måste ta sig till skolan. Och det är snabbt innan han missar sin utflykt. Tror du att superlastbilen kan hjälpa till? Du kanske kan ta dig förbi vägarbetarna som en monstertruck. En fjäderlastbil. Kanonbra val, Carl. Wow, den där fjädringen är enorm. Du har till och med ett periskop så du kan se vad som händer längre fram. Och det där måste vara för att ta med passagerare. Vilken häftig förvandling. Titta på honom. Där är de, superlastbilen. Det här kommer att bli ett superhopp. Klättra ombord, killar. Superlastbilen är här för att rädda er. Ska inte du följa med din son, Jeremy? Oroa dig inte. Det kommer att gå bra. Det är mycket att hoppa över. Men ingenting som inte superlastbilen klarar av. Det verkar som att lille Jeremy njuter av åkturen trots allt. Precis i tid. Snyggt gjort, superlastbilen. Åh, det är så roligt på skolutflykten. Tack för allt, superlastbilen. Om det inte var för dig skulle Jeremys son ha missat utflykten. Ha en kanonbra dag, ni två. Och vi ses nästa gång. Hej, Carl.
Det verkar som att du valde fel dag att besöka biltvätten på. Vi hoppas att det slutar regna innan du är färdig. Annars är det ju meningslöst att bada. Vi ser efter vad några av våra andra vänner gör den här regniga dagen. Hej Harvey. Hej Ben. Vilket regnväder vi har, eller hur? Är du orolig för att grödorna ska dränkas? Ska du försöka skörda grödorna i det här vädret? Lycka till Harvey. Ta det försiktigt Harvey. Det verkar som att leran är ganska djup. Åh nej! Du har fastnat med hjulen. Ben vill hjälpa dig Harvey. Men om han försöker kommer han också att fastna i leran. Bra idé, Ben. Det är bäst att vi kallar på superlastbilen. Du Carl, vi behöver din hjälp. Harvey har fastnat i leran när han försökte skörda grödorna. Han behöver din hjälp. Wow! Du är den största traktor som jag någonsin sett, superlastbilen. Allting kommer att ordna sig, Harvey. Superlastbilen är här för att få upp dig ur gyttjan. Det borde göra susen. Det funkar, superlastbilen. Harveys hjul rör sig framåt. Hurra! Så där ja, Harvey. Harvey är så tacksam, superlastbilen. Det verkar som att det äntligen har slutat regna, Harvey. Du kommer att kunna skörda dina grödor igen. Men först måste vi bada. Titta på er båda. Ni är ju täckta av lera.
Wow, Harvey. Du blev verkligen omhändertagen. Jag tror att vi lämnar dig i fred. Tack för att du räddade Harvey i superlastbilen. Hej då allihopa. Vi ses nästa gång. Det är en stor dag på Bilköpings Monstertruck Arena. Och det verkar som att det snart ska börja här. Det här är en populär händelse. Titta, där är Tommy i publiken. Och där är Marley. Han gör några riktigt imponerande stunts. Och ändå värmer han bara upp. Åh, jösses. Marley kraschade. Och det ser ut att göra riktigt ont. Till och med för en monstertruck. Vi får hoppas att han är okej. Du har rätt, Tom. Showen börjar om några minuter. Det är inte tillräckligt med tid för att laga Marley. Bra idé, Tom. Kanske kan Carl ta hans plats medan du tar med dig Marley för att lagas. Men först av allt ska vi kalla på superlastbilen. Du Carl, Marley behöver din hjälp. Han har skadat sig under träningen inför monstertrucksuppvisningen och du behöver ta hans plats. Ska du använda den hemliga tunneln för att komma till din grotta? Vilken container ska du välja, Carl? Är du redo att åka och göra en riktig monstershow? Kanon! Kan den där hissen ta dig till arenan? Häftigt! Superlastbilen är här för att ersätta Marley i showen. Snyggt, superlastbilen! Det verkar som att han vill visa oss sitt bästa trick. Åh, det kommer att göra ont när han landar. Vänta, han är fortfarande i luften. Han flyger. Jösses, vad glad jag är att ni två kom tillbaka i tid för att se slutet av showen. Superlastbilen ger verkligen allt. Det där var verkligen fantastiskt. Det är inte konstigt att alla köar för att få superlastbilen som fotograf. Till och med Marley vill ha superlastbilens autograf. Men för superlastbilen är Marley den ursprungliga monstertrucken, så han vill ha Marleys autograf.
Vilken spännande dag! Superlastbilen gjorde en fantastisk föreställning medan Tom tog med sig Marley för att lagas och alla fick möta sin hjälte. Ni är bäst, killar. Vi ses nästa gång. Superlastbilen! Jakten är igång! Och det verkar som att Tyler kommer undan från bilpatrullen. Om han inte saktar ner kommer han att råka ut för en olycka. Hector, vänd om! Matt, Frank, ta nästa avfart, annars missar ni dem. Kanon, de närmar sig honom. Vänta ett ögonblick, var är Tyler på väg nu? Uh-oh, det verkar som att Tyler är i knipa. Det är bara en person som kan hjälpa till nu. Hector, skynda dig att meddela superlastbilen. Carl, bilpatrullen behöver din hjälp på en gång. De jagade Tyler som körde för snabbt och han försökte fly genom att köra ner för ett berg. Men nu kan han inte stanna. Monstertruck verkar vara ett bra val. Wow, kolla in den där fjädringen. En kofångare i gummi. Kanon! Den där kroken är väl till när du har fångat, Tyler? Okej, nu åker vi och räddar honom innan han gör sig illa. Han åkte ner för det där berget, superlastbilen. Ta det försiktigt. Det är verkligen ojämnt. Oroa dig inte, Tyler. Superlastbilen är på väg. Superlastbilen? Vad i hela världen gör du? Tyler kommer krascha in i dig. Självklart. Du använder dina framhjul. Det var ett perfekt sätt att stoppa Tyler. Är du okej, Tyler? Bra. Superlastbilen ska ta med dig upp för kullen igen. Okej. Allt är klart, superlastbilen.
Snyggt jobbat, superlastbilen. Du kunde ha råkat ut för en allvarlig olycka om superlastbilen inte hade räddat dig. Du har rätt, Tyler. Att köra för snabbt och vårdslöst kan verkligen vara farligt. Tack och lov att du lät dig en läxa utan att skada dig. Vi ses nästa gång, killar. Och håll dig i säkerhet, Tyler.